Hejsan allihopa, Vego och Mattias här. Så fort vi sänder live så kan du ge dig fanken på att det blir mat på max 15 minuter. För så snabbt ska det gå. Och jag tänkte göra en asiatisk pastasallad som är superenkel att göra. Jag slänger i pastan direkt. Och nu använder jag en sån här fjärilspasta. Det tar 8 minuter att koka så att den kör jag i direkt. Jag har valt att inte ha nudlar den här gången. För jag tänkte det blir lite kul med... lite vanlig pasta. Ska vi se, 8 minuter på den. Och sen ska det även i receptet står det. Receptet ligger by the way på vegomagasinet.se redan nu. Och ni ser länken i det här inlägget. Men det är så sockerärtor. Och de är ju lite plattare än sugar snapsen. Men de smakar i princip likadant. Och det ska det i. Så jag tog sugar snaps för jag var lite stressad i matbutiken. De ska sjuda lite, 2 minuter. Så blir de lite, vad ska man säga, lite bättre konsistens. Jag gillar att typ skiva de här jättetunt också och äta dem i en sallad. För jag gillar crunchen. Men vi kör ner dem i kokande vatten. Nu glömde jag salta pastavattnet. Och så lite där. Och de tar 2 minuter ungefär. De får också en väldigt fin färg när man låter dem sjuda i vatten. Ska vi vara duktiga och ställa tiden där? Yes. Och sen resten som ska i. Det är dels lite grönsaker. Det är en röd paprika. Man kan verkligen slänga in lite vad man har hemma. Vad man tycker är gott. För hemligheten ligger i dressingen. Som sen bara välsignar allt med en härlig smak. Ska vi se. Den här paprikan ska bara strimlas. Man kan hacka den fint också. Jag gillar röd paprika för den är faktiskt lite sötare i smaken än annan. Akta fingrarna. Sådär. För ovanligheten skulle jag inte koriander. För jag tänkte att nej Mattias, nu är det ett nytt skede i ditt liv. Klar utan koriander ibland. Sådär. Sen ska vi i med salladslökar. Och de hittar man ju överallt. Oj, vänta. Folk klagar alltid på att jag har för små skalar när jag lagar mat. Så nu tror jag en större. Och den kommer säkert vara för liten den också. Men det är ett försök. 2 salladslökar har vi här. Och de ska bara skivas lite på sniskan. Oftast brukar man höra att man inte ska ta så mycket av det gröna av det här. Alltså det här gröna liksom blasten om man ska säga. Jag tycker den är god. Folk hävdar att den är lite bitter. Men jag vill påstå motsatsen. Sådär. Vi ska i med tofu. Saken är att ni kan ta vad ni vill. Jag gillar tofu för att man behöver inte steka den. Man kan verkligen ta den som den är. Men man kan steka på lite vegokött eller vad man nu tycker om. Och jag har tagit en marinerad tofu. Och det finns ju ganska många butiker nu också. Annars kan du marinera själv. Eller så tar du en vanlig tofu. Eller så tar du en rökt tofu. Det finns massa olika tofu-sorter att liksom gotta ner sig i. Men den här, jag gillar den här. Och man kan, man vill. Om man vill ha lite liksom, yta på den. Så kan man, steka den. 2 minuter. Gud vad snabbt det gick. Okej. Okay. Då är de där 20 snapsen klara. Och då ska jag bara skölja dem i lite kallt vatten så att de liksom avstannar i kokningen. Annars så blir de lätt lite för mjuka. De ska ju vara lite knapriga. Det är det som är the thing. Sådär. Kan jag ha den på? Hörs det för mycket? Nej, bra. Yes, och den här tofen ska jag bara strimlas eller hacka som ni vill ha den. Och jag tycker att den här är god... så här kall, ostekt. Men som sagt, ni kan steka den om ni vill. Om du vill ha lite yta på den. Där. Oj. Och som sagt, man kan ha... Vill man inte ha något sånt där sojagrejer i. Det finns ju annat. Så här vegokött man vill ha det. Du skulle kunna ha bara edamamebönor. Alltså säg 300 gram edamamebönor. Hade varit jättegott. Eller om du vill ha... Ta vilka bönor du vill. Herregud. Det här är din sallad. Sådär. Man kan även, det har varit gott med broccoli också. Om du hade liksom kokat lite broccoli efter i. Jättehärligt. En matsked sesamfrön har vi här. Man kan rosta dem om man vill. Då får de lite nötiga smak. Men nu kör jag dem så här naturella. Tada. Och sen
Under tiden som pastan kokar klart. Just ja. Som jag glömde ställa klockan på. I alla fall. Under tiden som den kokar klart så ska jag göra dressingen. Och den är jätteenkel. Det är två matskedar rapsolja. Eller någon annan neutral olja. Jag har en vana att bara ta rapsolja. Sådär. En matsked äppelcidervinäger. För det är lite härligt med syra i en sallad. Precis som en vanlig så här vinägrett dressing. Vänta. Matsked har ju. Du är hela huvudet inte med idag. Sådär. En matsked. Det är även gott med alltså, risvinäger. Den är lite för söt kanske, men rödvinsvinäger. En matsked sojasås. Och det är sån här ljus japansk sojasås. Och det är lite sälta i den. Jag har även skrivit in salt på slutet, men det kan man liksom känna av lite hur mycket sälta man vill ha. Två teskedar sesamolja. Den här är i kylen. Sådär. Bra. Upsi. Sesamolja är så himla gott. Det är verkligen så här. Nötig. Det smakar verkligen sesam, alltså rostad sesamfrön. Jättegott. Och det är bara två teskedar. Den ger väldigt mycket smak. Två teskedar agavesirap. För det är gott att balansera upp den här syran i vinägern med lite sött. Man kan även ta kokossocker eller kokossirap eller vanlig sirap eller lönnsirap. Men jag gillar agavesirap. Sådär. Vi ska ha en vitlöksklyfta. Kanske det svåraste ordet för mig att uttala. Men den ska med. Det var en Kolla så stor. Den är fan stor som min hand. Jag har också väldigt små händer. De är som små dockor. Som en liten porslinsdocka. Okej. Och vitlök ska man ha. Ska vi se. Jag ska skala den. Jäklar. Kolla. Okej. Den ska bara finhackas eller rivas. Jag kommer riva den. Sådär. Och sen ska det lite färsk ingefära. Gud, ja, nu blir det väldigt mycket vitlök. Men jag skulle kunna ha två vitlöksklyftor för att jag är lite beroende. Jag är inne som period. Jag bara älskar vitlök i allt. Sådär. Kan jag göra en liten sån slarvig skalning. Och ingefära. Jag fick en fråga någon gång om man kunde använda torkad ingefära. Och jag säger nej, det kan du verkligen inte göra. För de smakar helt olika. Jag har skrivit en tesked. Jag tar säkert två nu. Just det, ställ frågor för Guds skull. Om det är så att ni undrar något. För jag svarar hela tiden. Och jag kommer svara sen i kommentarsfältet också. En minut till. Jag gillar även överkokt pasta. Jag är en av dem som gillar det. Men försök att ha den al dente. Den här pastasalladen är jättebra för att du kan förbereda det. Skölj salladen i kallt vatten så att den avstannar kokningen och blir kall. Och sen kan du bara blanda ihop den här salladen och ha den kall på en picknick. Eller så har du den rykande het som vi kommer ha nu. Två matskedar jordnötssmör. Kolla så. Alltså, den är nästan som hemmagjord, så här rinning. Detta är faktiskt inte, det är ju inte en liksom jordnötssås. Men den har det där goda, för det är liksom en hint av jordnötter i den här. Sen är det bara att blanda ihop. Lite svartpeppar, man vill ha lite sånt här. Gillar du chili skulle jag ha i det nu. Antingen finhackad chili, eller fin tunt, tunt skivad chili. Eller chili flakes, men jag klarar mig utan. Jag är helt säker på att den här pastan är klar nu. Så den ska jag ta tag i. De där 20 snapsen. Åh, vänta. Vi kan bara skiva dem. Du kan ha dem hela. För det är absolut ingenting. Men jag tycker att de är lite stora ibland att ha i en sallad. Så kan man bara ta dem och så kör man lite här på sniskan. Så får man liksom så här lagom stora. Och som sagt, man kan verkligen skiva dem jättetunt, så tunt du bara kan. Och sen vända ner dem i salladen råa. Jag tycker det är gott. Kanske fin, alltså, nu skulle man ju jämfört med hur de såg ut innan, men de var faktiskt väldigt
De får väldigt fin färg när man kokar dem. Jag är i en period just nu där jag är så himla trött ibland när jag har jobbat klart. Och då vill man bara ha mat som tar exakt 15 minuter. Vi ska hälla av pastan. Sådär. Oj. Och som sagt, ni kan ta nudlar. Jag tycker att nudlar var lite lat. Jag tycker nudlar är lite jobbigt att äta i en sallad. För du vet, det är svårt att blanda och sen är det svårt med att äta. Och det är bara problem hela vägen. Så jag börjar gilla att ha pasta. Sådär. Alltså jag skulle lätt kunna dubbla den här dressingen. För den är så god. Men nu försöker jag behärska mig. Den ska ner. Så det är inte jättemycket dressing egentligen. Men den ska i alla fall täcka alldeles. Så jag bara blandar. Och det är alltså, jag ska bara upprepa. Den dressingen är bara rapsolja. Bara. Rapsolja, äppelcidervinäger, ljus sojasås, sesamolja, agavesirap, vitlök, ingefära, jordnötssmör, salt och peppar. Alltså. Och sen i den här salladen så är det sockerärtor eller sugar snaps som jag då har. Tofu, paprika, salladslök och sesamfrön. Den är så enkel. Och vad ni ska tro mig, någon sa innan, du provsmakar aldrig din mat. Well, touché, för det gör jag aldrig verkligen. Men. Och dessutom, men gud, dessutom finns en skål som var precis lagom. Okej? Jätteenkel pastasallad med lite asiatisk touch. Och superenkel att göra. Gör den varm, gör den kall. Förbered den. Gör vad ni vill. Receptet finns på vegomagasinet.se. Så in och kolla in det nu. Hallå, hur lång tid tog det förresten? Mindre än en kvart. Mindre än en kvart. Jag lovar det. Tack. Åh, gud. Vad blir det ska jag äta?